Fan vilket väder det är då. Helvete. Jävla gött att åka hoj nu va. Ja, står jag och väntar på Jonas här utanför ATV-butiken där man för övrigt kan åka och prova de här hojarna i Bollnäs. Eller köpa är ännu bättre kanske. Så nu ska vi ut och dra en sväng. Ska vi plocka Elins batteri. Kommer öva lite bakhjul. Och framhjul. Börjar få till stopp som är bättre nu. Här är han. Oj. Nu ska vi plocka batterier från den här. Det är så jävla tungt då. Ja, de väger fan en del. Och jävlar, fan vad tajt den här satt då. Ska vi åka till Bolle eller? De här är jävligt roliga de här. Jag provade någon gång men jag tog mig bara typ till kanten där nere. Lite längre. Ja, hoppa nu då. Finns ett litet roligt hopp här som du kan prova. Ja. Det är rätt så skön landning på det också. Nej. Jävlar vad det kickat till i röven. Ja, fan kul att åka då. Ja, bra. Hej. Ja.
igen! Fuck! Ah, helvete! Shalom! I'm making food! Oh, very good! I have tiny everywhere! Very good! So you... do not... do that! I will kick you out.